Ja, det här är Skeberga. Så Mariestad ligger rakt över så. 5 kilometer bort. Och det är 7 båtar här totalt sett. Och 8 med min. Och nu blir det första gången som jag ska ligga över natt i båten. Jag har aldrig gjort förut. Här har jag bäddat i ordning lite här nere. Vi ska se om man kan se någonting där. Så. Så att, hoppas att det går att sova här nu. Det känns tryggt att det finns lite annat folk här. Och djupmätaren den visade 1,3 och så sitter den cirka 40 cm under vattenytan. Så det betyder att jag bottnar här då. Det är ju liksom gå och lägga sig och sova, det är väl ingen stor sak i sig, va, men har man som jag då aldrig sovit i en båt någonsin och det gungar lite i alla fall och väldigt oäven känsla att sova samtidigt som man flyter på vattnet liksom. Det finns ju såna här bergsbestigare som har tält som de hänger i 2 stycken rep på lodräta bergväggar och så sover de där. Lite så känns det här. Det kanske går att vänja sig, men pirrigt. Ja, skönt att det inte blåser. För en gångs skull. Ja. Men när man läser båtannonser och sånt, då så är det ofta någonting de skriver att det är ståhöjd i ruffen 1,95 eller sådär. Det här är ju liksom inte ståhöjd överhuvudtaget liksom. Det är ju knappt kryphöjd liksom. Man får åla sig i det här. Det är så lågt i tak här i förpiken då, som jag tror det heter. Men det är en lucka också. Och öppnar man på den luckan nu, när man ligger här och sover, då vilken grej. Vilken konstig utsikt liksom. Så har man lite musik för någon som spelar. Lite på bilstilen eller vad det är. Båtstilen kanske. Häftig känsla. Okej. Vi har sovit hela natten här. Eller ja, sovit och sovit. Den första halvan av natten fram till 4:30 någonting sånt där. Då sov jag inte speciellt bra. Då var det mer att jag låg här och slumrade lite. Men sen så tjockleken på de här. Det är samma madrasser överallt. Det är ganska hårt, va? Det här man kunnat kanske ha en tjockare madrass, där hade man nog sovit bättre. Sen hade det varit bra också om man hade haft, där hängde jag ju myggnät då. Att man hade haft ett myggnät även här. Då hade man kanske kunnat öppna lite mer här. Så att det fick lite mer frisk luft ner här, annars kommer det in i mygg då. Utrymmet här, det är förvånansvärt spatiöst. Här sov jag faktiskt bra. Luften här nere förvånansvärt bra. Termometern visade 16,7 grader. Det är vad som kallas, tror jag. Men jag frös aldrig. Jag hade bara den lilla filten, den fleecefilten. Täcket använde jag aldrig. Det hade jag typ som underlakan istället.
kommer man upp här nu då. Det blir frukost. Jag gjorde ett försök här att hänga upp filten här över bomben och ner så att jag skulle få lite skugga här. Redan riktigt varm. Jag frös ner det här vattnet innan jag la det i kylboxen. Vanlig sån kylbox, alltså en sån här. Och det har inte smält allt. Det är fortfarande lite is här. Yoghurten. Den. Ja. Den är hyfsat kall. Inget som du blir sjuk av att käka i alla fall. Det här är väl gissningsvis högpasteuriserat också. Så att kan jag vara utsatt för värme ganska länge utan att det blir dåligt. Ja, men bara äta och segla så. Ja, nu har vi överlevt det här. Faktiskt ganska mysigt.